Ready? Yeah! Ja, det är sant. Jesus lever. Ja, det är sant. Hans grav är tom. Jesus lever, och var bra. Jesus lever, det gör mig glad. Jesus, du är här. En gång till, kom igen. Ja, det är sant. Jesus lever. Ja, det är sant. Hans grav är tom. Jesus lever. Han hängde upp ett anslag på torget och man skrev: "Visst är sås Pilatus." Man försökte med allt många fula knep. Man trodde man lyckas, men du vet hur det gick. Det vet du. Det är ju sant. Jesus lever. Det är sant. Hans grav är tom. Jesus lever, och var bra. Jesus lever, det gör mig glad. Jesus, det är här. Man hängde upp Jesus på korset och man skrek åt honom: "Du, kom ner om du kan då, va?" Ja, visst kunde han det, men han tänkte på dig. Han bar våra synder, han dog här för oss, för dig och mig. Ja, det är sant. Jesus lever. Ja, det är sant. Hans grav är tom. Kan skriva upp. Alltså glöm aldrig bort. Skriv det på pannan här, så att alla kan förstå att du tror på Jesus och att han lever idag. Låt alla förstå. Ja, det låter barnsligt, men vi vet det är sant.